Han är skicklig, dyr och eftertraktad. Ständigt aktuell i media. Nu försvarar han Vägverkets förre chef mot fiffelanklagelser. Det är så mycket vi gör här i livet som kan rubriceras som konstigt och märkligt och besynnerligt. Men det innebär ju inte att vi har gjort oss skyldiga till brott. Hans framgångar i rättssalen är många. Men den största segern är helt privat. Att han blev frisk från cancer. Möt Leif Silbersky, känslomänniskan och stjärnadvokaten hos Ekdal, onsdag 5:30.